Alltså, jag vet inte. Alla trodde det var en galen idé. Och... Men jag blev pushad så för man gör det slaget liksom. Jag hoppade över. Det kändes bra. Sen gjorde det om och om igen. För det så la vi ju Victor under och... Det var ju... Yeah, the night.